Välkomna tillbaka! Oh my god, jag sitter här med min frukost och om en stund ska jag gå till jobbet. Det känns konstigt men kul, för jag saknar liksom mitt folk. Jag har sagt till mina kollegor också att det är typ det tråkigaste med att jag ska sluta, att jag kommer missa dem. För jag tycker om mina kollegor så mycket. Nu ska se, idag har jag också sett till att göra en checklista så att jag inte glömmer någonting hemma. För jag tänker att min hjärna är inte helt återställd, förmodligen. Och redan innan jag blev sjukskriven för stress så har jag haft dåligt med minnet. Förmodligen på grund av min förra sjukskrivning. Men ja, idag kör vi. Jag är hemma. Oh my god. Min första dag blev ju längre än att bara jobba, så att jag hade mitt läkarbesök och en stor håltimme mellan jobb och läkarbesöket. Så klockan är 4 och jag är hemma. Även fast jag slutade 12:30. Men ja, efter jobbet så gick jag till Espresso House. Tänkte sätta mig och redigera lite tills jag insåg att jag har inte adaptern med mig för att koppla in kortet, alltså SD-kortet då, i datorn. Så det kunde jag ju inte göra. Så jag satt där och bara, jaha, vad gör jag nu då? Så jag ringde upp Kajsa. Vi snackade lite och jag gick på Drottninggatan och försökte hjälpa henne hitta lite grejer inför studenten som hon tar på fredag. Och sen till slut kom jag fram. Det kunde jag lägga ganska bra tid på. Så att jag kom liksom fram till läkaren 5 minuter innan mitt läkarbesök. Det var perfekt. Men det var varmt, kvavt, så jävla kvavt. Det är typ det värsta jag vet. Att svettas när jag inte vill svettas. Alltså typ när jag inte tränar eller så. Det är något av det värsta jag vet faktiskt. Tror du inte också då att jag har glömt mitt lägg hemma? Så att när jag skulle checka in hos läkaren så bara, nej, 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 nej. Jag bara, jag har inte med mig mitt ID. Och hon bara, har du alltid öppen appen? Jag bara, ja det har jag. Hon bara, då kan du få registrera dig med den. Och jag bara, oh. Jag hade liksom sagt det till mig själv igår. Jag bara, glöm inte lägget. Och så bara, glömmer jag lägget. Men ja, inga konstigheter hos läkaren. Läkaren sa att allt ser bra ut, inga konstigheter. Jag måste börja ta något nytt kosttillskott för min PCOS. Men nu tänker jag att jag ska vila. Jag ska också memorera. Jag har fått nytt bankkort. Sjukaste. Alltså, nya Swedbankkorten. Kolla, ni har inte min info här. Någonstans. Allt står på baksidan. Så jävla coolt, kolla. Så jag ska försöka memorera mitt kortnummer. Because that's what I do. Jag har ett riktigt bra sifferminne. Och kommer säkert lära mig det här väldigt fort. Jag ska försöka memorera det här. Och bara chilla. Jag tror att jag kanske kommer somna en liten stund. Men det känns också som att det är helt okej. Efter den här dagen. Och sen imorgon så måste jag först på morgonen ta en omväg till jobbet. För att hämta upp mina nycklar. Som jag glömde hemma hos Emily i fredags. Såklart. Och sen efter jobbet så ska jag hämta upp Kajsas present på posten. Och sen så är det typ bara att packa. Vi drar ju på torsdag till Linköping. Så att, ja. Vila. Och tvätten! Nej, jag tar inte det nu. Jag tar det sen. Så nu ska jag fan låta mig själv vila lite. Vi ses sen. Oh my god. Jag har stenslocknat på sängen. Det är fan länge sedan som jag somnade bara så här på eftermiddagen efter jobbet. Men jag antar att det behövdes. Jag håller på att plocka bort det sista från tvättställningen för att starta tvätt... Nej, för att starta... För att hänga upp tvätten som jag startade innan. Jag gick hemifrån. Det är fan en av de bästa grejerna. Att man kan förskjuta tiden på tvättmaskinen. Så att den är klar liksom. Eller så att den inte är klar för tidigt. Liksom. Och Ville är sen hem idag.
För han och hans pappa håller på att fixa bromsarna på vår bil. Vilket är väldigt, väldigt viktigt eftersom att vi ska åka iväg på torsdag. Men ja, så jag är ensam hemma. Myrvaken. Och hungrig. Så ville jag säga till mig att beställa hem mat. So that's what I'm doing. För han kommer inte komma hem på ett tag. Och min mens har börjat. Och det är ont. Och jag är trött. Men det är ett mirakel att jag har mens. Med tanke på min PCOS. Men nu bara pratar jag här. Jag ska fixa tvätten. Fodoran är här. TVn är igång. Tvätten är hängd. Nu ska jag äta. God morgon, det är tisdag. Jag måste gå om 2 minuter. Och jag ska nu dra till Älvsjö för att hämta upp mina nycklar som jag glömde hemma hos Emily. Så blir det en omväg till jobbet. Men det blir bra, för då har jag det avklarat. Då är det klart för dagen. Så det känns bra. Jag har också packat, så jag ska ta en promenad hem från jobbet sen. Jag ska kliva av tidigare med bussen så att jag kan ta ett litet varv. Let's go. Nu är jag trött. Trött och lökig. Jag måste falla på in i duschen. Men jag har gått, nu ska vi se vad den säger. Jag har gått i 45 minuter. Och jag har gått, hur långt har jag gått nu då? 3,6 kilometer. Ooh! Det känns nice, det känns väldigt bra faktiskt. När jag var ute och gick så ringde med mig också. Så jag hade ju bra sällskap också. Men ja, det känns nice. Jag tror att det här kan bli en hållbar rutin de sista veckorna nu som jag jobbar. Men ja, nu ska jag bara varva ner lite, dricka min vitamin well och sen hoppa in i duschen. Jag är slut, men skönt, skönt slut liksom. Inte, jag känner mig inte utmattad, jag känner mig bara helt trött efter promenaden. Så nu är det vila och sen är det duscha. Alltså jag är så trött nu. Det kändes som att jag höll på att somna ståendes i duschen. För att jag är så trött. Men jag ska passa på nu att vila lite innan Villa kommer hem. Sen är det dags att städa hemma. Fixa mat. Fixa det sista av tvätten. Och packa, tror jag. Om vi inte gör det imorgon. För imorgon drar vi till Linköping. Vila. Later that same evening. Jag har fått min första migrän på månader. Sen jag skaffade den här så är det här min första migrän och jag får den nu. Fuck me. God morgon, det är fredag och jag har precis lärt mig den coolaste grejen. Frågan är om du ser det här nu. Det blir en hel liksom inception. Filmception. Herregud. Okej. Ja, det är fredag. Jag tror inte jag filmade en enda grej igår. För igår blev lite inte som planerat. Nej, men så vi kunde inte komma till Linköping på torsdag. För att ena aktiviteten ställdes in. Och då hade vi inget boende. Jada, fram och tillbaka. Så idag är det fredag och vi ska dra till Linköping och fira Kajsas student. Oh my god. Så jag tänker att vi ska liksom åka till Linköping om en liten stund bara. Så alltså vi ska sitta i bilen, så tänker jag att jag kör ingenting super mega egentligen. Bara någonting enkelt, tror jag. Men ja, let's go.
Okej, nu är det dags för bensträckare, pinkpaus. Vi är snart framme. Vi har dunkat Dangerous Woman-albumet och jag har gråtit för att det är så jävla bra. Såklart, which I always do. Och nu jävlar, håller på att kissa på mig. Så, nykissad, dricka inköpt. Det var fan trångt inne på toaletten. Var det trångt inne på den toan du var på också? Jag hade så här väggen typ bara 30 cm framför ansiktet. Men nu är vi redo. Liten bit, wow. Liten bit till. Så nu är vi framme. Det är ungefär 30-40 minuter kvar. Det är perfekt. Så fort Ville körde in bilen i garageporten så bara öppnade himlen sig. Oh my god. Och himlen är rosa och det regnar. Wow. Vi är hemma. Och kolla vad som har kommit. Lensway. Nu måste jag testa mina solglasögon. Fast jag hittade ju faktiskt mina gamla solglasögon på jobbet i fickan på min jobbjacka. Men nu har jag ett par till och jag har alltid velat ha ett par till. Så det här, det blev jättebra. Är ni med? Mitt 12 timmar gamla smink. Herregud. Men här. Här är solglasögonen. Det här blev de jag valde. Simplast. Jag kände också att av de jag testade så var det liksom de här som bäst passade med UV-glas på. Men jag gjorde ju en grej. Jag köpte de här som glasögon. För jag tyckte de var så jäkla balla. Vad tycker vi? Jag tycker de här är ascoola. Så this is the new me. Men jag känner ändå så här. Jag har ju växt upp med att alltid bara ha ett par glasögon. Och jag fattar att så här, det är ingenting som man kanske vill spendera jättemycket pengar på till ett barn. Men nu när jag är vuxen och har mina egna pengar så kan jag ju faktiskt använda glasögon som de accessoarer de faktiskt är. Så jag har alltså inte bara köpt solglasögon utan också glasögon. Men jag är nöjd, jag är jättenöjd och det var inte dyrt överhuvudtaget. Så jag, nu är, jag tänkte kolla på klockan men klockan sitter ju på min telefon. För det är ett TikTok-trick som jag har lärt mig. Om man vill vlogga med telefonen, så som jag behöver göra lite nu, så kan jag sätta min Apple Watch liksom på. Den sitter på telefonen. Så kan jag använda liksom, jag vet inte om det här är fram eller bak kameran, men det är den som jag använder när jag inte kan se mig själv. Men då kan jag sätta, nej, så. Då kan jag sätta min Apple Watch liksom på mobilen. Och där är kameran, men där sitter min Apple Watch, så det är lite så här. Men nu är klockan alltså, klockan är typ 10 och vi ska väl typ bara vila nu, tror jag. Typ sova snart, egentligen. Men ja, jag filmade inte så mycket egentligen från Kajsas mottagning för att jag hade typ inte ens telefonen. Jag bara umgicks och åt och hade trevligt och ja. Vi spelade även lite kubb. Det var kul. Sen på vägen hem då så hade vi otroligt vackert ljus. Det var som att nästan hela sista biten hade vi typ golden hour. Helt magiskt. Jättefint. Alltså alla färger bara förstärktes verkligen.
Och sen så stannade vi på Max nu på vägen hem och åt en liten sen lunch. Lunch? Middag? Jag är trött. Oh my god. Och nu är vi här. Så nu tänker jag att vi ska bara varva ner. Ville ska få slappna av lite. Det är han som har kört bil hela vägen. Så det här är nog slut för idag. Tack för idag. Slut för idag. Ses vi imorgon. Hello! Det är söndag. Och vi har gjort absolut ingenting den här helgen. Verkligen ingenting alls. Vi skulle ju ha varit på en mottagning igår, men den blev inställd, eller uppskjuten, men den blev inte av i alla fall. Så vi har bara varit hemma hela helgen nu, lördag söndag, och gjort verkligen ingenting. Kollat film, lagat lite mat, och sen idag har det varit F1, som jag hade på lite i bakgrunden. Idag har jag spelat spel hela dagen, undrar om någon känner igen det. Det heter Chuzzle. Det är ett spel som jag spelade mycket när jag var yngre på datorn. Som jag såg bara på Twitter i morse. Och så hittade jag det. Och det finns på App Store. Så jag har spelat det hela dagen idag. Vi har bara degat och degat. Igår kollade vi en prinsessas dagbok. Vi hade aldrig sett den och jag ville verkligen se den igen. Så vi såg den igår. Och så kollade vi tvåan idag. Så det har liksom varit perfekt. Och nu sitter jag med datorn och ska försöka redigera lite. Jag har inte gjort det på ett tag, men jag tror att det kan vara bra om jag gör det och kommer in i det. För det är någonting jag tycker om att göra. Och det är bättre än att bara spela spel hela dagen. Sen imorgon är det dags för jobb. Det känns fortfarande lite konstigt. Delvis att jobba, men också att jobba 2 timmar. Jag tror att det är bra att bara jobba 2 timmar. Jag tror definitivt inte att jag hade klarat av 50%. Det tror jag hade blivit för mycket på en gång. Men det känns konstigt att jobba bara 2 timmar. Det är jätte weird. Men ja. Vi ska se också om jag fortsätter orka att gå efter jobbet. Att ta promenad efter jobbet. För jag behöver det. Jag behöver rörelsen och min läkare sa att jag behöver gå ner i vikt. Som alla läkare gör till alla kvinnor någonsin. Speciellt oss kvinnor med hormonproblem. Men ja, och nu ska jag sätta mig och redigera är tanken. Vi får se hur långt jag kommer. Jag och Villa har liksom också märkt nu att vi mår inte bra av att göra ingenting en hel helg. Det har varit någonting som vi båda har behövt liksom. Att bara göra ingenting för att vi båda haft så mycket på jobbet och stress. Men som jag nu lärt mig under liksom den här perioden är att jag mår inte heller bra av att göra ingenting. Så att jag måste liksom hålla uppe det här med att göra saker. För jag har inte mått bra efter den här helgen liksom. Både jag och Ville kände oss väldigt så här nu. Klockan är liksom 6. På söndag eftermiddag liksom. Söndag eftermiddag, middag, kväll. Men ja, så det är liksom. Vi måste hålla det här uppe. Jag måste fortsätta göra grejer. För det är lätt att bara ramla tillbaka till att göra ingenting. För att, nej men jag förtjänar att få bara ta det lugnt. Men när det blir 2 dagar i rad av bokstavligen ingenting annat än att kolla tv, telefon och äta. Det håller inte upp. När jag filmar det här nu så är jag fortfarande inte en När jag filmar det här nu så är jag inte ännu lagt ut första vloggen. Och jag velar verkligen mellan om jag ska göra det eller inte. Jag lutar åt att göra det. Men jag kommer liksom inte till kritan. Så att jag tror nog att jag ska kolla igenom första vloggen. För den är klar. Den är helt färdig. Jag tror bara att jag ska kolla igenom den för att bara så här, okej, nu kör vi. Jag tror det är det jag ska göra. Jag får nog göra det först nu och sen redigera de andra veckorna. Mm, det blir det jag gör. Okej, ses snart. Nu, what? Men det är ju söndag idag. Ja, det är söndag idag. Så det här blir ju slutet på den här lilla vloggen. Men jag tänker att jag ska väl på något sätt försöka upprätthålla det här. Imorgon tänker jag att
Eftersom att jag bara ska stå och diska imorgon. För de har ju satt mig på disken eftersom att jag bara är där 2 timmar om dagen. Så kommer jag nog bara ta på mina träningskläder på en gång imorgon bitti, tror jag. Så att sen på vägen hem så är det bara liksom. Eller alltså inte ens på vägen hem. Innan jag åker hem så behöver jag inte byta om eller någonting egentligen. Så då kan jag bara dra. Och sen så tar jag bussen hem. Kliver av tidigare för att gå mitt lilla varv. Det är i alla fall planen för imorgon. Sen får vi se lite vad det blir. Men ja, det här är i alla fall slutet för den här videon. Och tills nästa video. Ta hand om dig. Hejdå!